jordgubbslisa. Ja, duktiga Alice. Det är jordgubbslisa. Rede bebis. Detta är jordgubbslisa. Luva. Rede Alice. Det är luva. Duktig hund. Detta är luva. Rede bebis. Gork. Duktig hund. Det är gork. Ridalli. Detta är Gork. Fåknappar. Ali. Fåknappar. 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 Duktiga. Det är fåknappar. Får jag få knappar? Duktiga. Detta är få knappar. Det innebär jag visst. Libero. Duktiga. Det är Libero. Detta är Libero. Duktiga. Evan. Det är Eva. Detta är Eva. Rede bebis. Yeti. Duktig. Det är Yeti. Detta är Yeti. Duktig. Giggle. Detta är Giggel, duktig hund. Rytaren. Duktig, det är Rytaren. Detta är Rytaren, duktig hund. Ross. Ross. Det är Ross.